Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna ska ni vara till Drakryttarna, legenden om de nio rikerna. Det har blivit dags för lite mera drakar här på kanalen. Det var ganska länge sedan som jag spelade det förra spelet. Men i det här spelet så verkar man inte riktigt vara en drakryttare. Det verkar som att man faktiskt spelar med drakarna istället. Så det känns ganska intressant. Och sen så antar jag att det är nio väldigt häftiga riken man ska ta sig igenom. Men vi slutpladdrar och så hoppar in och spelar. Jo, någonting som nu det var som en liten introduktionsvideo där det var en svensk röst. Man, vi ser ju här att det är ju svensk text. Men det är till och med en svensk röst, vilket var helt amazing. Så vi kommer få ha förhoppningsvis någon som pladdrar på svenska. Det finns med en massa olika sorters drakar i den dolda världen. Och ibland är de inte snälla. Jag tror att den huvudkaraktären heter... som är den mest imponerande som heter Thunder. Och ser du den där som just börjar slåss? Det är ändå helt okej ut faktiskt. Nattfasa. Nattfasornas ärkefiender i över 1000 år. Skrillar och nattfasor slåss alltid om sina territorier. De förlorar dem och tar tillbaka dem i en ändlös dans. Ah, det är en konstant fight. Så är skrillar och nattfasor. Om du möter en av den ena sorten så kan du vara säker på att den andra finns i närheten och vill slåss. Denna utmaning ändrar någonting. Ingen betydelse för det. Okej. Vad händer nu? Det är något problem. Den här mycket speciella nattfasan är Dunder. Dunder! Okej. På engelska så kallas den för Thunder. Men Dunder, det var ju ett bra namn. Vad ska göra. Dunder och Brak. Är det dags? Berättelsen om hans äventyr. Jajamensan. Dags för Dunders äventyr. Let's go. Sen så, som jag förstått, så ska man kunna inte bara vara Dunder utan vara flera andra drakar också. En komet flög lite för nära jorden och fick den att spricka och fick drakarnas värld helt ur balans. Oh, och nu verkar det som att alla andra nattfasor har försvunnit. Oh, nej. De är Dunders familj. Han måste hitta dem. Ja. Flytta Dunder med hjälp av kontrollerna. Okej. Okay. Nice. Okej. Okay. Vänta. Det finns som där till vänster så finns det som fyra styckna. Ska man kunna ha fyra olika drakar kanske? All right. Okej, där är en attack. Du kan flyga över små gap. Här ett. Ha! Man kan... Du kan också flyga över smala klyftor. Nice! Samla nice. Ädelstenar för att träna med dina drakar. Jag får flyga hur länge jag vill. Jag behöver inte... Det är ingen sån här stamina eller någonting sånt. Precis. Nice. Åh! Du! Vilken fighter! Hejo! Det var coolt. Okej, vad hade vi där? Alltså, är det här en fight? Nej, det är en dodge! Okej, vad har vi där då? Vänta! No way! Kan man hålla in och... Oh! Man kan ladda upp den också. Vad har vi där då? Okej. Är det här en... Det här känns som en light attack. Och det här känns som en heavy attack. Han smiskar med svansen. Cool. Och sen så kan man dodga. Och så kan man... Attacker. Det kanske finns något annat sätt. Kan man skjuta också. Eller spotta. En spottloska. Okej, okay, heavy attack. Vad sa han inte att de inte förstörs av attacker? Han kanske sa det. Jag måste lyssna. Inte nog med att jag inte läser. Jag lyssnar inte. Ja, kommer en liten busa här. Stackarna är alldeles vettskrämda. Det är som en skalbagge. Vet du vad som händer när en drake blir rädd? Den attackerar. Precis. Den blir aggressiv. Åh nej. Vi måste ta och smiska på den här aggressiva draken. Attacker. De gör lite skada, men är lätta att utföra. Ja, man får till och med... Wow! Okej. En röd ädelstenskrossare hette den där. Okej, okay, så jag gjorde inte jättemycket skada med ädelstens elev. Okej. Okay. Alla
drakar vet att de här triggerkristallerna avger energi när man träffar dem. Jag tror man måste faktiskt ta och försöka dodgea lite grann också och inte bara köta på. Används på många sätt i den dolda världen. Nu vet jag inte hur mycket skada man gör med den här heavy attack, vilket jag antar att det här är. Det känns som en heavy attack. Jag flyger. Och så går jag. Och så flyger jag. Och så går jag. Och så flyger jag. Och så går jag. Och så flyger jag. Ja, titta där var han till. Han också fighters. Och så flyger jag ännu mer. Nej, de här vill jag. Okej, 3-5. Och så tar vi den där 6. Oh, Jesus, den var typ dubbelt så mycket. Då är en heavy attack mycket, mycket bättre att göra. Vi går hitåt. Här är vi mera kristaller. Jag vill ha alla kristaller. Här är väl någonting. Den glänste och vänta. Ah, kolla här. Lucky, lucky. Här kan man vara. Här kan jag vara. Aha, okej, det är bara för att hitta kristaller. Ah. Alltså, jag ser att nu kan mitt face vara i vägen. Men man kan ha gröna kristaller, man kan ha blåa kristaller, man kan ha lila kristaller och man kan ha gula kristaller. Och jag antar att det är gröna och blåa som jag har hittat. Jag vet inte riktigt vad de gör, men det kommer vi säkert få ta reda på. Oj! Smäck! Går det snabbare att flyga? Kanske gör. Jag har fått ganska mycket. Kan man ta sig upp här? Nähe, jag ska ta mig dit. Det här är fel väg. Aha, jag blev lurad mig själv. Jag blev bortlurad. Riktigt nice att man faktiskt kan flyga. Det var någonting som man inte kunde göra i... Vi hinner inte stanna. Drakarna är i fara. Ja, okej. Stenarna för att förstöra dem. Okej, chilla. Chilla, mannen. Jag måste få utforska. Det är det jag vill göra. Vad var det här då? Ja, där kom jag ifrån. Så, går vi hit då. Det är hit vi ska istället. Vänta. Och så hoppar vi upp. Och så hoppar vi ner. Hitta en triggerkristall. Ah, där. Okej, vi ska ta och... Pjonk! Pjonka på den. Och vad menar jag då med pjonka? Jo, helt enkelt. Det är en rejäl spottlåska. En drakspott. Drakspotten. Vad var det där för liten belurig grej som var där? Vindar i grottor kan vara praktiska. Okej. Okay. Praktiska vindar. Men ibland är det svårt att flyga mot vinden. Okej. Okay. Så jag flyger med vinden då. Får jag göra det eller? Så. Kan jag flyga mot den? Ja, det var svårt. Då struntar vi det. Behöver inte flyga emot den. Vi flyger med vinden. Vi följer med. Vi följer med helt enkelt. Som jag också har förstått det så ska det vara liksom ganska ballar sån här bossfighter mot stora drakar. Ta mig upp här. Flyg högre genom att flyga över högre mark. Okej. Okay. Ah, vänta. Jag kan skjuta på den. Då händer någonting. Då händer det då. Då stängdes den. Jaha, ja. Din familj flydde säkert för att komma så långt bort från all fara som möjligt. Ja, men jag hittar dem. Det verkar som att det inte kommer bli lätt för honom att hitta dem. Ah, pishposh. Jag fixar. Jag fixar det, Dunder. Du och jag. Du och jag, Dunder. Du och jag. Där kan man inte skjuta på. De pulserade inte. Man ska skjuta på de som pulserar. Men du kan göra tunga attacker. Sådana anfall gör mer skada, men tar längre tid att utföra. Ja, men jag har ju erfarat att de tar ju mycket mer. Eller gör ju mycket mer skada. De är nice. Han hann inte ens reagera. Du hinner inte ens reagera. Du är ganska långsam. Kom hit, lille rackare. Din röda ädelstens skramlare. Nej, vad heter du för någonting? Whoops. Vad var det? Ädelstens krossare. Rensa. Dunder letar överallt, men kan inte hitta några andra nattfasor. När jag tänker efter... Har inte han stött på någon skrill än heller? Det verkar som att alla drakar har försvunnit helt. Aha. Och det är lite läskigt. Det här kan jag inte jag sönder. Men... inte av attacker. Det kanske finns något annat sätt. Jag tänker så här, för Dunder är ju både svart och vit. Och en nattfasa är väl helt svart. Och en månfasa... mål på längre avstånd. Och en månfasa är vit. Här ska jag åka upp. Så vad är... Ah, titta där. Så är Dunder en nattmånfasa? Eller är han ändå nattfasa
trots att han är vit också? Jag vet faktiskt inte. Ni som kan det här, är det så? Är han en nattfasa eller är han bara, eller är han en kombination av nattfasa och månfasa? Jag vet faktiskt inte. Det får du skriva i kommentarsfältet, du som tittar på det här. Eller ni. Inte bara du, utan ni. Den här kan man inte ha sönder. Det kunde man inte vara. Nej, kan man flyga hitåt? Nej, det kan man inte göra. Vi flyger vidare. Let's go. Massa kristaller. Väj undan för att undvika skada. Oj. Okej, okay. Men väja undan, det har jag testat. Whoops, vänta. Kan man göra kombos också? Aha. Men väja undan. Ja, men det är nog ganska bra att kunna väja undan faktiskt. Whoops. Wow, Jesus. Man kan attackera i luften också. Men du! Nu åkte jag på lite smiss där. Jag gjorde 20 skada. Fick jag in en krit eller någonting? Rensa. Bra jobbat. Bra jobbat. Tack så mycket. Tack för att du tror på mig. Det är trevligt. Vill du vara min vän? Vi flyger hitåt. Jag hoppar hit. Flyger hit. Jag har inte varit speciellt noga med att inte ta skada. Jag har mest bara köttat. Men det är lite grann som... Det är så som jag gör. Det är så som jag jobbar. Det är så som jag gör. Det här är en ädelstenskrossare. Inte en röd sådan. Vänta, jag måste ju få se hur... Hur mycket skada som där gör. 10. Ja, du tålde ju ingenting. Du är ju en liten plutt. Rensa. Kommer jag säga rensa varenda gång som den texten kommer fram? Förmodligen kommer jag göra det. Jag tycker det känns kul att säga rensa. Kristallfacklor är en sorts oaser i den dolda världen. Drakarna använder dem som ledljus när de ska färdas långt. Aha. Och Dunder har en lång resa framför sig. Vi har en lång resa framför oss. Trotsa gravitationen. Oh wow. Vilken smäll. Vilken smäll. Kolla vad glad han blev. Dunderglad. Dunderglad är han. Haha. Nej. Jag tar lite julmust på det faktiskt. Skål. Bioriken. Ah, gott med julmust. Jag tycker faktiskt att man kan dricka julmust året runt. 75 och plus 20. Ingen lila, ingen gul eller guld. Aha, bioriket. Världen börjar. Världen börjar. Okej, upptäck. Vad har vi mer? Vindklyft, stora faran. Odjuret. Odjuret. Stora faran. Stora faran. Vindklyftan. Nice. Världen börjar. Okej, vänta. Högre nivå. Vad har vi här? Vad är detta? Är det jättenödvändigt att ha så långa ladd... Aha! Okej, det är absolut 4 drakar. Som man kommer kunna använda. Dunder är en nattljusdrake. Aha! En kraftfull elektrisk ras. Dunder. Dunders attacker är mycket effektiva i luften och på marken. Bra! Det är trevligt. Brutal andedräkt. Vassare tänder. Dunder gör mer skada när han anfaller. Ja. Är det spelet eller jag som ska prata? Hallå? Snabba fötter. Dunder kan göra fler plötsliga utfall. Okej. Okay. Ja, men jag är tyst då. Fine. Jag är tyst. Prata på dig. Brutal andedräkt. Dunder tål fler skador. Du kan ju ta över då. Ta över. Visst. Du får snacka. Jag hade ändå inte råd att köpa någonting, så det spelar ingen roll. Jag tycker faktiskt att det är ganska nice. Ganska kul att de har Biorik faktiskt lagt till svenska röster. Det tycker jag det ska de faktiskt ha. Men jag trodde att det var 9 realms, men det här är 9 riken, det här är bara 5 riken. Ja, vi strunt sagt samma. Vi tar och... Vad är det här? Svårighetsgrad jättelite. Där har vi en sån här skrill. En mackgrill. Ja, vi kör på. Vi måste vidare helt enkelt. Vi måste vidare. Dunder måste hitta sin familj. Vad annars? Annars går allt förlorat. All right. Jag tror jag vill ta de här. Jag vill som gärna ha ganska mycket av de här kristallerna. Åh, kolla här. Kolla här. Hej, yo! Så, kolla här.
Och så flyger vi hit. Ädelstenskrossare försvarar sig. Ja, men ädelstenskrossare har inget... Okej, jag åkte på lite smisk där. För att jag inte är... Det är inte tillräckligt... Jag måste vara mer försiktig. Jag är så vårdslös hela tiden. Jag förstår inte varför jag är det. Jag bara chattar och tror att allting ska lösa sig. Det gör jag ju oftast det ändå, men... Vi ska inte fightas i luften. Men jag gillar att det var... Att man kunde fightas i luften. Då hoppas jag nästan att det blir en sån här air battles. Det ska jag. Ja, för här får vi faktiskt fightas i luften. Det är hit jag ska, kanske. Jag tror att den vill att jag ska ta mig hit. Ja, det vill den. Så då betyder det att jag kunde ju ta mig hit också. Så gör jag det. Hör du vet inte vad du har gett dig in på. Det är jag som är dunder. Jag är dunderstark. Det är faktiskt. Jag hör sen. Snart kan jag köpa en uppgradering också. Det är ganska trevligt. Whoops, dunder. Lugn och fin. Dunder och fin. Dagens ord. Dagens mening. Dunder och fin. Hoppar upp här. Eller hoppar inte, flyger. All right. Vänta. Var det där en hemlig gång? Nej, det var det inte. Det var bara ett litet skrimsle. Nu måste jag ta mig upp hit och flyga härifrån för att ta mig hit. Annars hade inte jag kunnat ta mig upp. Det såg jag faktiskt. Flip. Ganska nice att ha flera attacker. Jag hoppas verkligen att man skulle kunna kanske byta ut attackerna sen vid något tillfälle. Ett bevakat eller obevakat tillfälle. Men det är nice. Alltså hittills det är trevligt litet spel. Nej, men det där kunde jag inte förstöra. Det var ju så det var. Jag såg att jag kunde... Nu flyger det fel. Dunder. Den där åker ner där. Men jag såg att jag kunde hoppa ner där också. Och det vill jag ju göra. Den där vill jag ha. Det kanske är det som är grejen. Jag ska först ta dem här. Och sen ska vi hoppa ner härifrån. Ja, givetvis. Of course. Så. Yes. Där är vi skrill! Nu ska de åka på en riktigt bra. Oh, wow. Åh, en liten miniboss precis kanske. Precis som nattfasor är skrillar åskdrakar. De kan leda elektricitet och tål mycket höga spänningar. Ja, det gör de kanske. Men, vet du vad som... Okej, han gav mig en rejäl smäll. Han verkar tåla en hel del också. Om jag kör. Flipp. Och flipp. Ups. Ja, jag kan dodge i luften också. Det är nice. Kom nu här. Här åkte det på en propp. Du ska inte komma hit och komma. Mopsa upp dig. Om det som ska mopsa upp dig. Mopsa upp sig. Det är jag. All right. Ja, så farlig var den ju faktiskt inte. Jag hade nästan förväntat mig att en skrill skulle vara lite mer att bita i. Men det var den inte. Det gör ingenting. Det kommer komma häftigare. Häftigare drakar. Det hoppas jag. Jo, men det är klart det gör det. Vi har ju hela nio riken vi ska ta oss igenom. Undrar hur snabbt man får en till drake. Jag tänker att man borde kanske få dem ganska... Kan man hoppa ner här? Nej. Och hjälten måste göra sig redo. Åh, två skrills! Ja. Jag tror jag använder min heavy attack. Ups, nej. Nej, men kom, du sitter fast där. Ja, man får inte... Aj! Det blev ett så här riktigt smiskljud. Nej, men kom igen, dunder. Du ska dodgea. Nu kör vi den här. De tålde väldigt mycket. Så mina attacker gör... Wow! Mina attacker gör inte mycket skada. Det är lugnt. Man får bara
man får ju faktiskt en, som en heads up när det är dags för de här drakarna att... Wow, jag fastnade. Men jag fastnar. Vad håller du på med? Oops. Man får som en fin... Woo, Jesus. Man får en fin varning. Oj, oh, Jesus. Vad han kör. Ska vi ta en till? Wow! Vad håller jag på med? Ah, nu får du ta och smiska på den här ordentligt. Ah. Rensa. De där drakarna kommer inte. Nej, jag måste sluta med det. Eller så gör jag inte det. Jag vet faktiskt inte. Jag har inte bestämt mig. Det blir vad det blir. Är det dit jag ska eller ska jag hitåt? Här så hade vi... Aha! Eld ska vi ha där. Okej, då kommer vi hitta en ny drake. Då är det dags för en ny drake. Det tror jag. Jag tror att det är dags för en ny drake. Någon drake som eld. Som vi kommer hitta. Och vem är det då? Vem ska det vara? Den som är till vänster, till höger eller där nere? Jag tror att det kan vara den som är till vänster kanske. Nej, den där måste jag... jag måste flyga runt. Är den kanske instängd där? Kanske släpper ut den? Det är mycket möjligt. Det kanske är någon form av sån här. En ädelstenskrossare. Eller kanske en variant av en ädelstenskrossare. Eller så är det en ädelstenskrossare. Jag vet inte. Men förhoppningsvis... Nej, det där gick inte heller. Förhoppningsvis så får vi reda på det nu. Nej. Vi ska bara ta oss längre upp. Okej, då är det så. Vi tar oss längre upp. Där, den blir jag. 392 och så 69 stickna blåa. Snart kan jag ju faktiskt... Eller nu kan jag faktiskt köpa mig en uppgradering. Och det... Hittills så tycker jag att Dunder är roligast att spela med. Det har ju mest att göra med att jag har bara Dunder. Men här är ju slutet. Aha! Så man ska... Okej, jag förstår. Så man ska spela... Dags för en välförtjänt paus. Man ska alltså spela om banorna. När man har fått alla drakar. Det är så det måste vara. För det där måste jag undersöka. Kan man spela varje bana två gånger? Bioriken. Rensa. Ja, precis. Jag har inte fått den där silvra. Den som är gul. Eller gult. Den har jag inte fått. Om man nu gör så här. Vi har fått vindklyftan. Färden, om vi tar den här. Färden börjar. Yes. Där har vi... Aha, kolla. Kolla här. Den blåa kristallen. Och sen har vi den gula kristallen. Sen har vi ett utmaningsläge. Och det är låst. Och det är för att jag inte har... Jag antar att jag har inte rätt drake för att kunna göra det. Gör utmaningsläget. Vindklyftan. Men vindklyftan, den tar vi oss an i nästa del. Jag tänker att vi avslutar här och sen så fortsätter vi i nästa avsnitt. Då kör vi vindklyftan och efter den så kommer stora då... Stora faran. Odjuret. Och här... Alltså odjuret, det låter som en bossfight. Vindklyftan. Men vi tar det i nästa del. Så tack så mycket för att du har tittat. Skriv jättegärna en kommentar om vad du tycker om spelet. Och så lämna gärna en tumme upp. Och så se till så att du prenumererar så du inte missar nästa del. För det vill man ju absolut inte göra. Det här kommer vara ett otroligt trevligt drakäventyr. Och så blir det spännande att se vilka tre andra drakar vi ska få. Jag antar att det är så. Det måste ju vara så. Det känns mest logiskt. Hur kommer det gå för Dunder? Kommer ni hitta familjen? Vi vet inte. Häng med och se. Vi ses i alla fall i en helt ny video. Till nästa gång. Jag som är Pattan. Hej då!